Här har jag två A sjundedelar plus ett A sjundedelar. Och då tar vi och tittar på nämnarna. De är lika stora. så att Då kan jag direkt sätta det här på ett gemensamt bråkstreck. Så jag får två stycken A adderat med A delat med sju Och två A plus ett A till. Det blir ju då tre stycken A delat med sju.